Vilken glädje att få fira påskdagsgudstjänst tillsammans. Vi här i kyrkan och du som deltar hemifrån. Påsken och påskdagen är ju den kristna kyrkans största högtid. Det är vår största helg där vi får stanna upp vid de här viktiga händelserna. Vid Jesu död och vid Jesu uppståndelse. Och idag på påskdagen så firar vi den här fantastiska dagen då vi får minnas och jubla över att livet har vunnit, över att Jesus har besegrat synd och död och elände för evigt. Det är fantastiskt att få mötas på påskdagen och få ha påskliljor bakom sig när man står och predikar. Tack Inga-Britt för de fina påskliljorna. Det är fantastiskt att få mötas på det här sättet. Oavsett om vi som kyrkor och samfund är så där bundna till ett kyrkoår eller inte så finns det ju några helger under året där vi alla kyrkor Läser samma texter, ber samma böner och, och sjunger samma sånger. Och påskdagen är ju en sån där dag där vi talar om att Jesus lever. Vet du, Jesu uppståndelse har att göra med alla människor i alla tider, i alla sammanhang över hela världen. Jesus Kristus berör alla människor och angår alla människor. Och Jesus berör och angår dig. Jesu uppståndelse handlar om dig, det handlar om mig, men det handlar också om dig. Den uppståndne Jesus Kristus är alltid aktuell. Kyrkans budskap, evangelium, att Gud älskar alla människor på hela jorden, att Gud har blivit människa, tagit vår synd på sig, Dött på korset, besegrat död och djävul och brutit syndens makt över människan. Och att han har uppstått och öppnat vägen till gemenskap med skapelsens Herre Fader själv. Och att han är insatt på tronen på Faderns högra sida och regerar och en dag kommer tillbaka till den här jorden. Det är ett revolutionerande budskap. Men det är ett budskap som gäller idag och för all framtid. Och Evangeliumtalet om den uppståndne frälsaren, berör och provocerar. Det gjorde det på den tiden, det gör det idag och det kommer att göra det i framtiden också. Det utmanar mänskliga maktambitioner, politiska idéer, religiösa idéer och tidsandan. Men vet du, den dagen kyrkan slutar förkunna evangelium om den uppståndne Jesus Kristus, då upphör kyrkan att vara kyrka. Jesus som uppstånden, det är inte ett tillval. Det är inte en plusmeny på ett andligt smörgåsbord. Det är själva smörgåsbordet, det är själva livet. Det är själva maten för dig och mig. Jesus Kristus är uppstånden, det är en realitet. När jag var ung, för att byta spår nu då, när jag var ung så lyssnade jag mycket på musik. Det gör man ju. Och när jag var ung så fanns det två stycken stilar man kunde välja egentligen om man skulle vara riktigt inne. Det ena var syntmusik och det andra var rockmusik. Det fanns liksom inget mitt emellan. Ja, det fanns dansband också, men det räknades ju liksom inte. Inte på den tiden för oss i alla fall. Och av någon anledning så följer jag ju för den där rockmusiken, tre akord, gitarr, bas och trummor. Ja, men Det tyckte jag var häftigt. När det gällde profan musik eller icke-kristen musik då var det Deep Purple, White Snake och C.C. Top. jag har varit där jag också. Och när det gällde kanske mer kristen musik eller inom, inom den kristna genren, jag vet inte om man kan tala om kristen musik, men inom den kristna genren då var det Jerusalem, det var Resurrection Band med Glenn Kaiser det var Petra med Greg X Woltz och så vidare. Mycket. Mycket gitarrsolen blev det och det tyckte jag var häftigt. Jag hade aldrig hår så jag kunde bli sån där pudelrockare och liksom slänga med håret. Det hade jag inte. Men jag tyckte om den där typen av musik och gör det fortfarande både till min fru och mina barns förtret ibland när jag sätter på det där. Men hur mycket rockare jag än var i min ungdom så fanns det en svensk grupp med ett... Alltså de var inte rockiga, de var lite mer poppiga och det var ju svårt att erkänna att man gillade det där. Nästan lite västkust, nästan lite funksound ibland. och Det var inte riktigt godkänt om man var rockare. Men jag gillade musiken. Men jag gillade också texterna i det de sjöng. Texterna var väldigt centrerade kring livet, kring tron, kring hoppet, kring efterföljelsen, kring Jesus och kring himlen. Och den där gruppen. Ja, men du kanske också har lyssnat någon av er. i din ådal var den gruppen. En av deras sånger har följande text i sig. Och då sjunger de om Jesus. Du är en maktfaktor. Du är en maktfaktor. Stark som en kärnreaktor. Du är en maktfaktor. Och nämner jag ditt namn så möts jag av en reaktion. Somliga de hatar, andra älskar din person. Ingen lämnas oberörd. Alltid någon som blir störd. Och det är så sant. Det är så sant. Pröva att nämna Jesus i fikarummet, på jobbet, eller i skolmatsalen, eller i klassrummet, eller på bussen eller var du än är. Bara säg Jesus. Jesus. Så får du se vad du får för reaktion. Namnet Jesus och berättelsen om Jesus berör och stör. Och vet du, i vår tid tycker jag nästan det verkar som om det är farligt att nämna Jesus offentligt. Det verkar i alla fall vara så när man lyssnar på mycket av det offentliga samtalet. Tänk inför påsk, jag, vet inte, jag har sett jättemycket reklam inför påsk. Jag tror inte jag har hört namnet Jesus en enda gång i reklam och annonseringar i affärer och så vidare. Det är nästan som man kan tro att vi firar påsk för att hylla hönor och kycklingar och påskharar och allt vad det kan vara. Titta på Johan Glansklipp på Youtube får du se, det är ganska roligt. Han förklarar varför vi firar påsk. Eh, när regeringen och Folkhälsomyndigheten skulle ge information inför påsken och de restriktioner under pandemin som ska gälla under påsken. Då skulle man ju kunna förvänta sig att det sägs någonting om, ja, men om påsken, om kyrkor, om gudstjänst, om, om att det är en kristen högtid. Ja, men På något sätt att det ändå nämns. Påsken är ju trots allt en kristen högtid. Den största kristna högtiden. Men, på den där presskonferensen, inte ett ord om kyrkan, inte ett ord om att det är en kristen högtid och naturligtvis inte ett ord om Jesus. Det där det namnet som inte får nämnas. Däremot så ombads påskkärringar att hålla en kvastlängds avstånd under pandemin. Det är så vi adresseras inför påsken. Ja. Nu kanske inte en presskonferens med Stefan Löfven och Folkhälsomyndigheten är det bästa testet för att avgöra hur aktuellt namnet Jesus är, eller om man får nämna det offentligt. Men jag tycker ändå att det där blev signifikativt för just vår tid. Nämn inte namnet Jesus, och särskilt inte om det är påsk. Jesus Kristus, den uppståndne Jesus Kristus, berör och stör. Och så har det varit från den allra första morgonen när Jesus uppstod. Ska vi läsa om det? Följ med mig till Matteus evangeliet kapitel 28. Så ska vi läsa hela det kapitlet. Det är 20 verser. Du får gärna slå upp din bibel och följa med. Jag läser ifrån folkbibeln 2015. Och då står det så här. Matteus 28 kapitel 28 och från vers 1. Efter sabbaten i gryningen den första veckodagen gick Maria Magdalena och den andra Maria för att se på graven. Då blev det en kraftig jordbävning, för en Herrens ängel kom ner från himlen. Han gick fram och rullade bort stenen och satte sig på den. Hans gestalt var som blixten och hans kläder vita som snö. Vakterna skakade av skräck för honom och blev som döda. Men ängen sa till kvinnorna, var inte rädda. Jag vet att ni söker Jesus, den korsfäste. Han är inte här. Han har uppstått, som han har sagt. Kom och se platsen där han låg. Och gå genast och säg till hans lärjungar att han har uppstått från de döda. Se, han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom och nu har jag sagt det till er. De skyndade då genast iväg från graven. Med bävan och stor glädje sprang de för att berätta det för hans lärjungar. Plötsligt mötte Jesus dem och hälsade dem. De kom fram och höll om hans fötter och tillbad honom. Då sa Jesus till dem var inte rädda. Gå och säg till mina bröder att de ska gå till Galileen. Där ska de få se mig. Medan de var på väg kom några ur vaktstyrkan in i staden och berättade för översteprästerna om allt som hade hänt. Dessa samlades med de äldste och beslöt att ge soldaterna en stor summa pengar och sa, säg så här Hans lärjungar kom på natten och rövade bort honom medan vi sov. Och om ståthållaren får höra det, då ska vi tala med honom och se till att ni inte behöver oroa er. De tog emot pengarna och gjorde som de hade blivit tillsagda och detta rykte är spritt bland judarna än idag. De elva lärjungarna gick till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. Och när de fick se honom Tillbad honom, även om några tvivlade. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn och lär dem att hålla allt som jag har befallt er och se, jag är med er alla dagar till tidens slut. Så fick du ett helt bibelkapitel så här på påskdagen. Matteus 28. Vilken otroligt spännande text tycker jag. Alltså jag tycker det är så intressant att dyka ner i de här berättelserna omkring Jesus. Och kanske inte minst omkring texterna i påsken. Och liksom bara fundera på vad är det jag ser? Vad är det jag läser? Vilka är det som är med? Vad är det som händer? Det är dramatiskt så det förslår. Det är två kvinnor som kommer till graven tidigt på påskdagens morgon. Det är vakter som är utkommenderade för att vakta graven. Det är jordbävning, det är det är är tillbedjan av den uppstående Jesus. Det är religiösa ledare som mutar vakterna så att de ska ändra sin berättelse. Och det är Jesus som ger missionsbefallningen. Alltså, här finns det så mycket att dyka ner i och fundera på. Så låt oss börja på en gång, tycker jag. Det är ingen som kan säga emot mig, så vi gör det. va? Jag skulle vilja peka på två stycken olika riktningar i den här texten. Jag tycker jag ser två spår, två riktningar. Och som jag tänker att de där riktningarna som vi möter i berättelsen, de riktningarna möter du och jag idag också. Det är två olika grupper som är på plats vid den tomma graven. Det är kvinnorna och det är vakterna. Och de får representera de här två olika spåren. Först vakterna. Vakter vid en grav. Det är bara Matteus av evangelierna som berättar om de här vakterna. Och om du skulle läsa i kapitel 27 så kan du se varför de är där. Översteprästerna och fariseerna hade liksom kommit på att de ville se till att ingen kom och rövade bort kroppen. Och så går de till Pilatus, den politiska makten, och så får de tillåtelse att bevaka den där graven. Han ger dem en vaktstyrka, kanske tolv män. Och det religiösa ledarskapet placerar ut vakterna runt graven och så förseglar de graven. Alltså de sätter någon slags sigill på den där de som kommer dit ska veta att här går man inte in. Det här är, liksom, här är stämplat med antingen de religiösa ledarnas namn eller med den politiska maktens namn. De förseglar den. Bryt inte sigillet. Och det är intressant att läsa det här för det betyder ju att översteprästerna och fariséerna faktiskt hade lyssnat på Jesu undervisning. De hade hört att han hade berättat att han skulle uppstå, att människosonen skulle uppstå på den tredje dagen. Och det är nästan som man tror att de har mer tro än lärjungarna själva. Vakterna är utsatta för att se till att Jesus förblev i sin grav. Fariséerna, har sagt till dem att gå dit. Och så är kvinnorna där. Och När det gäller kvinnorna så nämner alla fyra, evangelium, alla fyra evangelier att det är kvinnor vid graven. Det är lite oklart i de olika evangelierna hur många de var. I vår text som vi har läst så är det två stycken. Och Matteus berättar att det är Maria Magdalena och den andra Maria. Maria Magdalena, eller Maria från Magdala som vi också känner henne. Magdala är den grekiska formen av ett ortsnamn som heter Migdol, tornet och Maria kom därifrån, ifrån Magdala. En ort sydväst om Kapernaum vid Galileiska sjöns nordvästra strand. Lukas berättar att den Maria, Maria från Magdala, hade blivit botad av Jesus. Han hade befriat henne, hon hade varit besatt av onda andar. Förmodligen, om vi ska förstå det talet, förmodligen så hade hon sysslat med okulta saker eller med det vi kallar för new age och blivit intagen av makter som drev henne åt fel håll. Men Jesus hade botat henne, hon hade blivit befriad genom Jesus Kristus. Och så står det talas om den andra Maria. Tänk att bli känd som den andra Maria. Jag satt och funderade lite grann på det när jag förberedde predikan. Det är inte roligt att vara känd som den andra Maria. Sen tänkte jag, jag visste att jag vi har en kung som heter den sextonde. Så Maria den andra kanske inte var så dumt ändå. Då. Men vem var hon egentligen? Maria den andra Maria. En historiker som heter Hegesippus, eller Hegesippus, jag är inte så klar på hur det uttalet ska vara, som levde på hundratalet berättar att den Maria som det talas om här var gift med Kleopas eller Klopas som var bror till Jesu far. Så med all sannolikhet är det här Maria, alltså Jesu mors svägerska som är med där. Hon var också då, den här andra Maria var också då mamma till Jakob och Joses. Alltså kusiner till Jesus som också följde honom som lärjungar. Två grupper, vakter och kvinnor vid graven denna tidiga morgon. Och så plötsligt så stiger den där ängeln ner ifrån himlen. Och de som är i närheten upplever det här och berättar ju det här att det är som en jordbävning som händer. Det är en ängel som stiger ner och det skakar och det blixtrar. Ängelns utseende beskrivs med mänskliga termer som blixten. Och att hans gestalt, som kläd, hans gestalt och kläder var som vit, vit snö. Ängeln rullar bort stenen och sätter sig på den. Jag tycker om den där bilden. Alltså I min, i min liksom föreställningsvärld så är änglar stora och mäktiga och de står där med sina vingar och kanske de har ett spjut eller ett svärd. Här sätter sig ängeln på stenen. Kanske lägger han benet över det andra benet och visslar lite. Jag vet inte om änglar visslar. Jag vet inte, men jag ser liksom den där bilden framför mig. Himlen verkar inte bry sig om mänskliga sigill och förbud och förseglingar. Han bara rullar rundan stenen och så sätter han sig där. Denna Riktiga sändebud ifrån himlen. Vakterna de skakar av skräck inför den här ängeln. Och de blev som döda, sa texten. De blev som döda. Och det, den grekiska ordföljden här lyder så här. Av fruktan skakade de som vaktade och blev som döda. Alltså snack om att de hade misslyckats med sitt uppdrag. De var där för att vakta den döde. Nu var de själva som döda medan den de skulle vakta levde. Alltså de hade totalt misslyckats med sitt uppdrag. Vakterna var där på uppdrag av de religiösa ledarna för att se till att Jesus förblev i sin grav. Kanske du lyssnar idag eller deltar här i gudstjänsten och likt vakterna så har du under lång tid kämpat för att Jesus ska vara kvar i graven. Kanske du är intellektuellt, tankemässigt, känslomässigt i samtal, studier, debatter kämpar för att Jesus ska vara kvar i sin grav. Han kan inte vara uppstånden. Det går inte, det är omöjligt, det funkar inte på det sättet. Jag kan inte tro. Jag skulle vilja säga till dig idag, sluta kämpa. Sluta kämpa. Släpp taget om ditt vaktande. Vet du, vakterna blev som döda. Du är inte ämnad att vara som död. Du är ämnad att leva. Du är ämnad att leva i gemenskap med den uppstående Kristus. Du är ämnad att leva i gemenskap med Kristus den uppstånde. och med Gud Fadern själv. Så släpp taget om ditt kämpande. Det leder inte till liv. Jesus Kristus har uppstått för dig. Kvinnorna vid graven är där av en helt annan anledning än vakterna. Det står att de kom för att se på graven. De kom för att se på graven. De andra evangelierna berättar om att kvinnorna kom tidigt på morgonen med, med örter och med olja för att smörja den döda kroppen enligt den tidens sed. Och de bekymrade sig för hur, hur de skulle få bort stenen, för de hade ju sett att det var en sten där. Ängen vänder sig direkt till kvinnorna här och säger var inte rädda. Var inte rädda. Och så säger han jag vet att ni söker Jesus den korsfäste. Jag är inte säker men jag tror jag är säker att det här måste vara första gången i Bibeln som det står just så Jesus den korsfäste. Ni söker Jesus den korsfäste. Kvinnorna kom för att söka den korsfäste. Och den första hälsningen de får från himlen det är, var inte rädda. Och vet du, det som händer här är som en urmodell för varje människa som vill söka Jesus. Som vill undersöka hans död. Som vill undersöka vad det innebar att Jesus hängdes på ett kors. Vet du, alla som söker Jesus den korsfäste kommer att få möta den där hälsningen. Var inte rädd. Hela himlen iakttar varje människa. Och när man närmar sig Kristus och börjar förstå att det här är någonting som gäller mig. Så kommer den där himmelska hälsningen. Var inte rädd. Vet du varför? Därför att Gud själv är frid. Det är ett av hans namn i Gamla Testamentet. Shalom. Du kan läsa om det i Domarboken. Alltså att söka Kristus, att söka Jesus den uppståndne. Det är att närma sig friden. Det är att närma sig det där som tar bort all strävan, det där som tar bort all oro. Det är att komma i närheten på riktigt av det där som säger var inte rädd. Det är att söka den Kristus den korsfäste. Men Ingen har mer att säga till Maria och den andra Maria. Han säger så här. jag vet att ni söker Jesus den korsfäste. Han är inte här. Han har uppstått. Gå genast och säg till hans lärjungar att han har uppstått från de döda. De söker den korsfäste och får höra att han lever. De första personerna i världshistorien som får hälsningen att Jesus har uppstått. Det är Maria och den andra Maria. Med hälsningen om Jesu uppståndelse följde uppmaningen att berätta om detta för andra. De skyndar sig iväg från graven står det. De är fyllda av bävan och glädje. Alltså uppfyllda av, av förundran. Uppfyllda av, av liksom fruktan, en positiv fruktan och glädje. Och de springer in mot staden för att berätta om Jesu uppståndelse för de andra lärjungarna. För det här liksom bara övergår allt det de har önskat och drömt och hoppats på. Allt det här får till följd att lärjungarna beger sig till Galileen och där får de möta Jesus. Och där ger Jesus dem och oss missionsbefallningen och berättar om att all makt är given till honom. Att vi ska döpa i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Om att Jesus är med oss alla dagar. Att han är med dig nu. Tack vare att Maria och Maria sprang fyllda av glädje och bävan från graven. Samtidigt som Maria och Maria ger sig av in mot staden, ja, men då har vakterna vaknat till. De ligger inte längre som döda där. Och medan Maria och Maria är på väg kommer vakterna in i staden och söker upp översteprästerna. Och, vakt, och så står det att vakterna berättade om allt som hade hänt. De berättade om allt som hade hänt. Jag hade velat vara där. Jag hade velat vara där när översteprästen, fariseerna och de äldste, som det stod, alltså förmodligen stora rådet, lyssnade på de där vakterna. De måste ju ha berättat om jordbävningen. De måste ha berättat om ängeln. De måste ha berättat om ängelns utseende, som blixten. Ren, vit som snö. De måste ha berättat att ängeln rullade undan stenen, satt sig på den, hur de skakade av skräck och föll ner som döda. De måste ha berättat att ängeln hade sagt att Jesus har uppstått från de döda. Han är inte kvar i graven längre. Allt det där måste de ha berättat. Jag skulle vilja ha hört deras story. Och översteprästerna, de äldste och fariseerna överlägger. Och när de har överlagt så kommer de fram med sitt förslag. Det här är det bästa de kan komma på. De mutar vakterna. De hittar på en stor och betalar soldaterna en stor summa pengar för att de ska ljuga och glömma bort vad de precis har upplevt. Först betalade de Judas att förråda Jesus. Nu betalar de för att få tyst på talet om Jesu uppståndelse. En vaktstyrka som jag sa kunde vanligtvis bestå av kanske 12 soldater. Det krävdes förmodligen en stor summa pengar. För om vakterna skulle berätta, den påhittade storyn, då var deras liv i fara. Om de skulle berätta att de sov och att lärjungarna kom och stal kroppen, då skulle de inte ha skött sitt jobb och då skulle de riskera i värsta fall dödsstraff. Så det var farligt för dem att berätta den här storyn, att ändra sin story. Ändå så tar de emot pengarna. Och överste prästerna försäkrar, men ni behöver inte vara oroliga. Vi tar hand om det där, vi ska prata med ståthållaren. Två grupper, kvinnor och vakter, som har bevittnat samma händelse. Men deras berättelse tas emot på helt olika sätt. Det ena vittnesbördet skapar tro och efterföljelse. Det andra tystas med lögn och mutor. Och man kan ju undra, vad tänkte de där vakterna? Några månader senare, några år senare. Ja, men kanske bara en kort tid senare när de såg Petrus och Johannes och de andra lärjungarna frimodigt förkunna om den uppstående Jesus i Jerusalem. Vad tänkte de när den helige ande föll på pingstdagen och 3000 tar emot Jesus Kristus och bekänner honom som Herre? Då satt de där med sin pengasäck. Jag undrar hur de tänkte och mådde just då. Texten låter oss veta att det händer någonting med kvinnorna mellan graven och det att de berättar för lärjungarna. Det där budskapet får dem att fyllas med glädje. De springer med glädje och bävan för att berätta. Och så står det, då kom Jesus. Plötsligt mötte de Jesus. Den uppstående Kristus står mitt framför dem och säger, vad glad jag är att se dig. Vad glad jag är att se er. Det är egentligen det han säger när det står att han, han gav dem sin hälsning. Vad roligt att se er. Nej, men är ni här? Ja det visste han ju. Men vad roligt att se er. Den omedelbara reaktionen från Maria och den andra Maria det är att falla ner vid hans fötter. Det, det står att de föll ner och de tillbad. Det är att tillbe honom. De ser den uppståndne. Och de tillber. Vilken morgon för dem. De sökte den korsfäste, de fann den uppstånde. de faller ner i vördnad och tillber den inför den uppstånde. Och Jesus säger, var inte rädda. Även han fortsätter med det där, var inte rädda. Och så säger Jesus något jätteintressant i den här texten. Han säger så här, gå och säg till mina bröder. Gå, och säg till mina bröder. Vet du det är första gången i evangelierna som Jesus kallar lärjungarna sina bröder på det sättet. Han har kallat dem vänner, han har kallat dem lärjungar, han har sagt att jag, den som gör min faders vilja det är min mor och min syster och min bror. Men det här är första gången som han säger gå och prata med mina bröder. Det är ungefär som att Jesus säger, vet ni, just nu händer det någonting nytt. Nu har jag öppnat dörren till en helt ny gemenskap. Där vi, ni och jag säger Jesus, blir bröder och systrar. En ny familj där döden och syndens makt är bortplockad. En församling, en familj, en gemenskap där uppståndelsekraften är i centrum. Han öppnar dörren till en helt ny gemenskap och så säger han, gå till till Galileen, ni ska få se mig. Ni ska få se mig. Ser du mönstret i den här texten? En hälsning från himlen om att inte vara rädd. Att Jesus har uppstått, att möta den uppståndne, falla ner och tillbe honom och än en gång få en himmelsk försäkran om att inte vara rädda. Och så bli indragna i en ny gemenskap där Jesus Kristus, den uppståndne Kristus, den sårmärkte Kristus, talar om en ny gemenskap med bröder och systrar och där man får se honom. Kvinnorna och vakterna var de första som fick höra budskapet om Jesu uppståndelse. De första någonsin i vår historia. Men långt ifrån de sista. Och vet du idag, på påskdagen. 2000 år senare förkunnas över hela jorden att Jesus Kristus är uppstånden. Över hela vår jord böjs knän, lyfts händer i tillbedjan inför, inför den uppståndne. På varje kontinent, i de allra, allra flesta länder firas och gudstjänst idag. I den demokratiska västvärlden, den fria världen, men även i underjordiska bönegrupper i Kina. I fängelser i Iran, bakom låsta dörrar i Saudiarabien, i hemlighet i Nordkorea under hot i Nigeria, Afghanistan, Somalia, Pakistan, Libyen, Syrien och många, många fler ställen faller människor på knä idag eller lyfter sina händer i glädje, glädje i vördnad, i tro och tillbedjan till Jesus Kristus, den uppståndne Kristus. Därför att han är en realitet. Jesus Kristus är en maktfaktor en maktfaktor. Genom sin död piskad, hånad med spikar inslagna i händer och fötter med förbannelsens törnekrona på huvudet bryter han syndens och dödens makt över ditt och över mitt liv. Och genom sin uppståndelse övervinner han och besegrar han din och min största fiende, döden. Och han öppnar porten på vid gavel till ett evigt liv. I gemenskap med Gud fader skaparen själv. Och nu vill jag utifrån den här texten till slut i min predikan. Med budskapet i texten om att Jesus lever fråga dig. Vad gör du med det här budskapet? Är du en vakt eller är du en Maria? En vakt är den som hör talas om uppståndelse men aldrig når fram till tillbedjan av den uppståndne. En vakt riskerar att sälja sin upplevelse av den uppståndne för att rädda sitt eget skinn eller sin bekvämlighet när omgivningen kräver att Jesus ska vara kvar i graven. En vakt riskerar att leva sitt liv som död. Eller för att tala med Jesu ord, vad hjälper dig en människa? Vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Men vad, kan en människa, vad kan en människa ge till lösen för sin själ? Eller är du en Maria? Det är den som hör talas om uppståndelsen och låter budskapet fylla henne med bävan, ja visst, men också med glädje. En Maria böjer sina knän i vördnad och tillbedjan inför den uppstånd och finner vägen till en ny gemenskap. Eller för att tala med Jesu egna ord, jag är porten. Jag är porten, jag är dörren. Den som går in genom mig ska bli räddad. Han ska gå in, han ska gå ut och han ska finna bete. Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Det är dags att låta namnet Jesus och talet om Jesus, Kristus själv, den uppståndne Kristus, höras som aldrig förr i vårt land. Och idag på påskdagen 2021 så är det dags för dig att bli en Maria. En tillbedjare av den uppståndne Kristus. Det är dags att börja knä, det är dags att lyfta händer. Det är dags att låta friden, glädjen, kraften och hoppet från den tomma glädjen strömma genom dig. Jesus Kristus är uppstånden. Om en liten stund så vill jag tillsammans be med dig om att du som inte känner Jesus ska få ta emot honom. Och jag vill be med dig som kanske är en kristen men som känner att jag behöver mer av uppståndelsens kraft i mitt liv idag. Men innan jag ber så ska vi få lyssna på en sång tillsammans. Den är på engelska. Jag har gjort en, all, en, en enkel, banal översättning av texten. Bara för att du som inte riktigt hänger med i engelskan eller hör vad vi sjunger. Eh, ska förstå vad texten handlar om. Texten är inte ordagrann men den fångar in intentionen i den engelska texten. Så jag skulle vilja be dig, slut dina ögon. Sätt dig gärna ner om du står upp. Eh, lyssna på min översättning och sen lyssnar du på sången och på det som sjungs in i ditt hjärta, in i ditt liv. Jag var eländig och jag minns hur det var förut. Jag var vilsen, jag var blind och tiden höll på att rinna ut. Synden drev mig bort och mitt brott var stort inför dig. Men från andra sidan avgrunden var dina ögon fästa på mig. Du skapade en väg över det stora djupet. Du lämnade himmelens tron för att bygga den i mig på djupet. Och där på korset betalade du skulden som var min. Kedjor bröts, min själ blev fri och för första gången kom hoppet in. Du tog platsen i graven ämnad för mig. Men den tredje dagens morgon fick döden släppa dig. Nu har döden ingen makt och livet inget slut. Helt förändrad går jag fram genom blodet från Guds lam, Tack, tack. Tack min Jesus för ditt dyra blod. Tack min Jesus för din reningsflod. Tack min Jesus, du har frälst min själ och fört mig ut i ljuset. Nu är allting väl. Amen.